Hej och välkommen till mina passiva inkomster YouTube-kanalen där du kan följa mig i mina onlineinvesteringar. Idag kommer jag visa hur man flyttar över sitt kapital inne på OKX från sitt funding account till sitt trading account. Man måste nämligen ha pengarna inne på sitt trading account för att det ska fungera med CoinTech2U. Så häng med! Okej som jag nämnde så måste man föra över sitt kapital man vill att roboten ska handla med Från sitt funding account till sitt trading account på OKX Annars kommer inte roboten kunna handla med någonting Och det är relativt enkelt så att den här videon kommer bli ganska kort När man har loggat in på OKX så är det första man ska göra är att gå på assets och sedan på my assets när man har kommit in då under my assets så ser man här nere att man har funding. Här klickar man på de tre små prickarna och sedan klickar man på transfer. Här inne på Transfer-sidan så väljer man först då den krypto man har och det ska ju vara USDT. Så här väljer man att det ska skickas från sitt Funding-konto till sitt Trading-konto. Och här nere så fyller man i då den summan som man vill att roboten ska handla med. Så man fyller i det där Alternativt då klicka på transfer max Och sen så klickar man på transfer Och om vi nu går tillbaka till my assets här Så kan vi se Att alla mina pengar nu ligger under mitt trading account istället Jag har noll under mitt funding och där har vi allting Så enkelt var det Tack för den här gången